Tjena allesammans, varmt välkomna ska ni vara till episod 11, 12, 13 utav AIK Karriärläge. Varmt välkomna, igen sa jag det, till oss. Glöm inte gilla min senaste bild på Instagram, 10 lyckliga personer kommer få shoutout i morgondagens video som gillar den bilden alltså. Men förra delen så frågade jag om vi skulle sälja vår succéspelare Alexander Isak som leder skytteligan med 14 mål på 10 matcher. Har gjort otroligt bra i kuppen som ledde till att vi vann den, tog hem den segern också, tror jag gjorde 6 mål där. Så redan där 20 mål, och sen har han gjort lite andra mål under försäsongen och sådär. Så han har verkligen varit fenomenal för oss första matcherna här under säsongen, och vi närmar oss mot början av transferfönstret blir det va. Men vi har ju inte så jättemycket cash att röra oss med, kanske när vi gör så här. Men det är liksom 11-10 miljoner, det kan vi inte göra speciellt mycket roliga grejer på. Även om vi vill ta in en talang, så är det en spelare som kommer vara för dålig för vårt lag de kommande två åren. Så det är liksom ingen idé att ta in dem. Så kollar man på det här laget så är det egentligen bara Isak som vi kan sälja och få en rejäl slant för, så vi kan göra mer affärer och sådär. Men jag kommer nog att behålla Isak. Det var majoritet på att vi skulle göra det. Många sa också att vi skulle sälja han och sådär. Men jag kommer till slut att köra att vi behåller han året ut i alla fall. Sen beroende på lite hur det går i Champions League, tar vi oss dit så kanske han vill stanna kvar. Men nu kör vi simuleringsmatch mot Örebro borta. Jag måste ha musik, jag kan inte koppla av. Och Isak kan göra mål som att det vore spa. Jordan trycker dit första målet. Härligt. Kom igen Isak, vi får inte förlora den här streaken. Du har, där har vi Jordan Larsson också. Han är också helt fenomenal där i alla fallet. Vi spelar klart första halvlek, sen så lämnar vi den här matchen tycker jag. Jag tror vi kan få dit ett mål här med Isak redan nu. Hoppar in direkt. Alexander Isak. Oj. Oh na na na, kom igen testa, inte är med. Isak fortsätter sin otroligt fina streak. Att vad ska jag lätta? Jävla tjon alltså. Elfsborg borta. Simulering. Isak är helt sjuk i huvudet alltså. Åh, vilken passning. Oj, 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 oj. Ja, vi kör samma taktik då. Försöker få 3-0 innan halvtid. Oj. Foppa. Oj. Mjällby hemma. Ja, men det här vill jag ändå spela. Så nu blev jag lite sugen här på att spela på Solna stadion igen. Där jag är Isak. Och så där. Där. Bam. Oh, alltså hans avslut! Placeringsskott. Håll in i en sekund max. Då är det ju mål för fan. Vilket jävla avslut det där är alltså. Han är inte dålig annars heller. Kolla, han bara gör sin gubbe. Kolla, han kör Rabona. Vilken jävla snubba han är alltså. Kolla, vi testar igen. Ni ser ju, det är ju skjut bara. Sjukt alltså. Skjut alltså. Fattar ni? Åh. Oh. Åh! Oh. Blanco! Goal, goal, goal! What a goal from the young right back! Come on! Åh, vad tur vi har. Det är Jordan Larsson. Han borde också vara uppe på mycket mål. AIK ökar på sin vinstsvit till 13 matcher. Nu möter vi tvåan här. Vinner vi det här också, då drar vi ifrån som om... Nej, vi hoppar in i den här matchen och spelar lite. Passen direkt kommer. Isak. Så han, det är som att spela med fuskspelare alltså, helt ärligt alltså. Ja men Lavia, för fan vad tattrig du är som missar det där läget. Kolla här, en touch, bortse. Nästan, nära. Ja, jag är tvungen. Oj! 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 Oj, han ger myta. Och det styrs! Kassas är jättekort men får huvudet på den. Men Dina har ju monsterläge här. Oh, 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 oh. Nu du. Åh, Jordan får den gratis. Han skjuter också. Hela jävla laget skjuter nu. Foppa, bra skott. Fan det som händer. Oj, oj, oj. Mitten. Där ja. Och så löper vi. Psych. Mamma sita. Ja, vi där mannen. Vem är som mig? Jag kommer nog köra hela den här matchen, det var jävligt roligt att krossa Malmö på det här sättet. Kör vi Lövgren och Isaac Newton på topp. Bra Lavia, han är iskall. Och så vilken passning. Kolla den där känslan i dojan. Där vill jag inte passa, men det blev ju asbra för då släpper vi luckorna här. Vilket jävla spel det där är. Det är helt jävla magiskt, man. Nobody is like me on the fucking game, man. Come on. Abo. Levicke liksom. Slå in den då. Våga. Vi har det. Det är lugnt. Där ja. Bra Lövgren. Vi har så jävla bra press. Nu kommer det. Nu kommer Isaks mål. Inte 100%, men jag är nästan 100% att han har gjort mål i varje allsvensk match han har spelat. Jag tror han har spelat alla. Han kom in där någon match mot Sirius. Vi ska kolla efter hur många matcher han har spelat.
av de här 14 eller 15 som har spelat. Ah, mammasittas, nu är det just. Du vet, jag... Oh, han är bra. Oj, vilken talang. Let me be... Oh, bara 2-1. AIK kan lita på Alexander Isak. Kan ni ju fan på. B-laget, den här matchen mot Varberg. Domaren, han drar det med. Ja, det var inte meningen att passa så där snabbt, men det var ju bra ändå. Åh, vilken kontring. Vilken jävla kontring vi får. Skulle jag kan till och med titta på er medan jag springer. Jag är så ren är jag. Jag vill ju egentligen vända om, men jag kommer skjuta direkt. Alltså Lövgren att det alls kommit upp en nivå. Jag kommer slänga en Isak bara för att försöka fortsätta på denna sköna lilla streak han sitter på. För det skulle vara tråkigt om vi bröt den. Nu kanske inte han... Det här förstör ju bara... Vad hände precis? Han var inne i en sekund. Det är faktiskt det sjukaste jag varit med. Vad fan händer? Jag slänger fan upp Quaison. Alltså han ska fan få göra ett mål. Kom igen då grabbar. Quaison som kan göra sin sista match just nu. Vem vet? Han kan säljas. Vi har accepterat budet. Här ser jag Jordis. Jag ser Quaison tänkte jag. Oj. Hej då. Jag vill fan att Quaison ska göra det. Jag tror på det Quaison. Jag tror på det. Oh ja! Quaison. Håll nollan grabbar, för fan vis. Här kommer det. Nej, det blir mål alltså. Åh fy fucking shiray. Come on. Nej, han är inte offside, han täckte upp den jävligt fint. Här kan det vara hans. Quaison! Jävla fina han är alltså, kolla på han. Oj, det här är avslutet han förtjänar. Två mål i sin eventuellt sista, eller det kommer bli hans sista match. Hela familjen är där, hela familjen är på plats. Vi kommer att simulera den här returmatchen mot FC... Jaha, Forsberg 1-0. Nu tar vi han. Klipper jag en stund. Åh, det är ingenting! Vilken jävla brytning! Vad fan var det där? Var det Engdom alltså? Oj, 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 Isaac Newton! Engdom. Bra gnomis. En till. Ah, han är som... Åh, titta på han. Han är sjuk i huvudet alltså. Oj, oj, oj. Oj, oj, vilket kort är det. Jag fick dock en liten vad säger man? Revenge. Vad säger man på engelska? Revenge. Revenge, revenge. Just det. Jag tänkte på Revenge of the Sith. Ey. Vet man vad det är? Kommentera. Ja, ah, det där är en gnom. Det där måste vi träna på. Tackar, tackar. Mitten igen skulle jag vilja säga. Där har vi passningsytan. Chip life har vi med tanke på att de springer ut. Ribban har vi också där, ja. Ja, de gör mål. Vad fan är det som händer? Olaru gör mål. Säger en del. Lite svårare motstånd skulle jag vilja säga. Say down. Så har vi inte Isak heller på topp. Det här kan gå dåligt alltså. Helvetes jävla korv. Jag vill nog svetta här. Det kommer jag nog göra. Det är väl det bästa man kan göra i det här läget. Så är. Nu kommer vändningen. Kommer vändningen. Det ska vara Lövgren som gör det. Fuck. Nu kommer de med mål. Sista som händer. Så du... Jag är så dålig just nu alltså. Nej, du vet, nu har man ju snett som man borde helt... Nej, nu, det här var kört alltså, så måste vi våga slå den här. Åh, den är fin. Vilken jävla passning det där är, det är faktiskt helt sjukt. Missar jag det här, då kommer jag skjuta dig. Okej, okay, vi kan 4-4 i mitt mål innan 80, då är det sista 10. Här är hans första mål. Shit, vad dålig han har varit alltså, han har ändå fått spela 14 matcher som vi ser. Lövgren? Lite sant mannen. Där ja mannen, kolla nu, kolla löpningen. Kolla löpningen. Vad gör de för något? De har ju tappat hela försvaret. I Lövgren. F1-2. Jag sa innan 80 och vi kan vända det här. Men nu gör vi det innan 71. Åh, oh, de är helt borta här. Vad fan händer? Varför är de så offensiva för? Nej, jag skulle passa tidigare. Men det blir perfekt. Nej men nej! Åh, oh, jag gjorde helt fel där. Passar jag när jag vill, då har jag målet. Ah, nu släpper jag in mål istället. Åh, tråkigt. Det är så otroligt tråkigt. Hämtar upp 4-1 till 4-4 och kan vi för fan inte tappa in ett direkt och torska. Där ja. Och så kommer den. Nej men inte. Åh ja! Åh, jag tar fan ett kryss efter den här jävla matchen alltså. Fy fan alltså. 5-5 som vi brukar tjata om att jag vill se i verkligheten. Det bjöd vi på här då. Kommer simulera till en början. Det här är dock tuffare. Och det har vi. Jordan Larsson 1-0 borta mot Legia Warszawa. Sava, tjava, lava, mamma. Jordan Larsson är helt sinnessjuk alltså. 2-0. Vi gör faktiskt så här. Vi snabbt simulerar hela matchen. 2-1. Samma utgångsläge som förra matchen mot Tata-gänget. Utköpsklausul erbjuden för Foppa. Ja, tack jag inte nej till. Jag vill helt enkelt... Okej. Så är Lövgren. Lövgren börjat komma igång nu. Han klagade på sin speltid också, vilket gör att jag måste nog börja spela lite mer av er som pågår.
Varför släpper vi in mål mot Halmstad hemma? Amen, Wooden. Jag måste nysa nu, fan vad det kliar i min näsa. Och varför gör de 2-2? Take me to church, I watch the black dog and only... Nej, men det är inte sant. Jag hoppar fan in i den här matchen. Alltså, det är helt sjukt att vi släpper in 3 mål hemma mot Halmstad. Nu, Wooden har bra skott. Oh, ribban. Så gutten skulle gå in först. Åh, vilket gratisläge. Oj, oj, oj. Han är så bra just nu alltså. Jag tror fan det här är chipläge, eller? Visst är det? What happened to us? Tappar vi där kommer jag skjuta mig själv. 5-3. Där var han såld då. Emil Forsberg ut sin sista match. Eller han gjorde det förra matchen. Intressant att se. PSV lägger ett monsterbud på Lavia faktiskt, måste jag säga. Det här skulle jag faktiskt kunna gå med på. Kom ihåg att vi tog in han som obunden spelare. Så han är liksom helt gratis för oss från början. Ja. Ah. Mycket med på det, härligt. Åh, vilket jävla spel alltså. I slutet av första halvlek gör vi 1-0. Åh, herregud. En gnomis. Han har bra inlägg. Ja, jag har aldrig sagt innan, men jag säger det. En gnom. Aha, Lövgren vill ha den. Jag ser dock Stefanelli, en touch. Oj, vad fint det är. Det lurar hela deras försvar där. Lägg den till en gnomis. Han skjuter bara, one touch. Han är helt galen. Oj, hattrick. Patrick Stefanelli, han står där som en liten måltjuv. Där han ska vara. Efter det röda kortet han fick, ja nu är det billigt. Efter det röda kortet han fick så har vi verkligen inte haft samma Isak. Han ska få göra mål. Bam. Han är inte där alltså. En gnom går ut, vi slår in den här passningen till Alexander Isak. Offside, offside, det är lugnt, offside. Bra blankis. Men Isak, vad är du? Vad är du? Han är inte här. Vad håller han på med? Jag ser han. Där är han. Kom igen, jag vill ha ett målfira nu av Isak. Kom igen. Kom igen. Kom igen Isak. Häng med, häng med. Där har vi den. Nicka bara. Jag får exakt som jag vill ha det. Sista minuten gör han det. Champions League! Champions League!